Hej på er och välkomna till en vlogg. Jag startar den här dagen innan just för att jag ska upp så himla tidigt imorgon och det kommer nog inte bli ett proper eller en proper start på den här vloggen om jag börjar imorgon, så då tänkte jag att då gör jag det nu. Alltså nu börjar ju liksom perioden för flytten dra igång typ. Idag så var vi och kollade på vårt förråd som vi fick tillgång till idag. Där vi kommer ställa massa möbler helt enkelt. Och grejer. Och det såg bra ut. Sen imorgon så ska ju vi faktiskt åka och kolla på lägenheten för första gången. Vilket ska bli så himla himla roligt. Och det ska ju ni givetvis få följa med på. Och sen så kommer det komma videos framöver när jag ska börja packa. Eller rensa mest kanske nu i början. Och sådär. Men ni kommer ju få hänga med på hela flytten. Men det här är i alla fall vad säger man, en påbörjan på det typ. Och sen tänkte vi någon dag denna veckan åka till IKEA och köpa lite grejer och så. Vi ska införskaffa någon möbel eller två. Vi får se hur det blir. Så det tänkte jag också göra en vlogg på. Men i alla fall, imorgon som ni ska följa med så ska jag på morgonen vara hos frisören 8:00. Så det är därför jag startar nu, för jag kommer vara så himla trött för jag ska upp tidigt. Ta en halvtimme dit, ska vara där 8:00. Och något lite roligt med den här frisörtiden, det är att jag trodde att jag hade bokat den här för en vecka sedan. Alltså att jag skulle dit idag för en vecka sedan, vad säger man? Den första trodde jag att jag skulle dit. Och alltså ärligt talat, jag vaknade tidigt, åkte en halvtimme dit. Och jag bara, hallå, jag är här nu. Och min frisör bara, Lisa, vad är du här? Och jag bara, nej men du driver med mig. Så då har jag alltså åkt dit en vecka tidigt. Alltså, jag förstår inte hur jag lyckades. Så då var det bara liksom att åka hem igen. En timmes färd helt i onödan. Men nu har jag väntat en vecka till. Och nu är det dags för min frisörtid. Vi ska fixa utväxt. Vi ska klippa håret. Så taggad. Men nu ska jag gå och lägga mig. Vi ses imorgon. Nu är klockan 10:37 och jag ska ta och bege mig hemåt. Och jag är supernöjd. Nu är det dock lite mörkt ljus här i bilen. Men ja, så nöjd. Vi har alltså slängt ut växten och klippt till längd och lugg. Så att nu är det shorter. Så det ska bli fett kul nu dagarna framöver att styla håret så som jag brukar styla det. Och se hur det ser ut. Ja, men jag tycker det är superfint. Jag tror jag måste tanka på vägen hem. För att nu börjar min bensin eller tank skrika lite. Så det måste jag göra också. Alltså det är verkligen så tråkig grej att tanka. Alltså nej, det är inte kul. Men det är typ någonting inte, alltså så när man inte har en bil, då fattar man typ inte så här att ja, men bensin det kostar. Jag köpte min bil under tiden jag alltså nyss körde. Så att då betalade jag ju alltid bensinen själv när vi övningskörde. Så att jag ändå haft lite koll på det så här och fattat att det kostar att ha bil. Också med servicer och allt sånt där. Men det är ju fett skönt att ha en bil. Nu ska vi inte prata bil här, men jag har kommit hem och jag har hämtat post. Och det har kommit ett paket som jag på riktigt har väntat på sen typ, kan det vara mars?
Jag tror det är så illa faktiskt. Jag ska ta och visa er. När pandemin började typ så hade jag lagt några beställningar innan det typ. Och då blev det kaos med dem. Och jag har väntat skitlänge på dem. För att de typ har försvunnit. Eller någonting, jag vet inte. Detta är från Paper Mayo, tror jag den heter. Det här är en liten bag. Och sen så har man band till, alltså sån här, som man har den här. Alltså hur gullig. Så jag. Jag bara beställde två saker. Jag beställde en så fet bucket hat. Som är rosa och leopard. Så snygg. Så planen är nu att klockan är någonstans efter 11. Och vi tänker att vi ska vara vid lägenheten runt 2. För att man kunde komma mellan 2 och typ 2.16 eller 2.18, jag kommer inte ihåg, 2.16 tror jag. Och kolla på lägenheten. Så att jag ska sminka mig, jag ska få i mig någonting. Och äta, någon lunch. Nu sitter jag här och ska sminka mig. Jag har precis lagt lite tvål på mina ögonbryn. Och ja, jag ska göra något enkelt, helt enkelt. Men vi ska ju då som sagt åka och kolla på lägenheten och visst är vi taggade, Kalis? Ja, jätte. Jätte. Alltså vi har verkligen gått och väntat på det här hela sommaren. Jag trodde typ att det kanske skulle ske i augusti, men sen så gick augusti. Jag bara, ha, när händer det? Och det är liksom inte så att vi har hört så mycket av dem just för att, alltså jag fattar att de har mycket att göra och måste färdigställa lägenheterna och sådär. Så vi har ju gått och väntat på detta och nu äntligen är det ju dags. Det är ju ändå så sjukt egentligen för vi har ju skrivit kontrakt på en lägenhet som vi alltså inte har sett IRL. Men det är tydligen sånt man gör. Men medan jag var hos frisören så har Carl mätt alla våra möbler. Så att vi kan kolla lite nu då och se vart vi kan placera dem. Vitrinskåpet, vi vet ju inte om vi kommer ha kvar det eller inte. Det får vi ju se beroende på om det finns plats för det eller inte. Annars får vi tänka om. Det jag är så taggad på och hoppas det att det är bra ljusinsläpp. För alltså det är så fruktansvärt mörkt i den här lägenheten. Och jag avskyr det rent ut sagt. Alltså nu, alltså det är så mörkt här inne. Så här mörkt är det liksom inte typ i mina föräldrars hus. Utan då är det ändå bra ljusinsläpp. Jag är så nyfiken på att se hur golvet ser ut. Vi har ju fått typ en bild på mail. Typ såhär, ja, det här hade vi tänkt att lägga som golv. Men det är så svårt att avgöra på bild. Så att det ska bli så spännande att se det där golvet. För att jag avskyr orangea golv. Alltså orangea trägolv. Det har ju vi i det här vardagsrummet. Det är så fruktansvärt fult tycker jag. Så att jag hoppas på något annat. Men det såg ändå ut på bilden som att det skulle vara typ, alltså det är fortfarande en träbrun färg men att det är lite kallare. Nu hörni är klockan 20:02. Vi har precis parkerat och nu blåser det säkert mycket. Men vi ska nu helt enkelt gå upp för att kolla på lägenheten. Vi vet inte ifall de typ följer med oss in i lägenheten. Det får vi se. Det märker ni ifall det blir musik på när jag visar lägenheten eller ifall jag kan prata. Time will tell. Men vi är taggade.
vad säger man, halv tre typ. Alltså det tog typ 10 minuter, vi bara in ut och sen bara tjoff. Ja, det gick jättefort, alltså jag ville ju typ såhär att typ att de ger en nyckel, man kan gå upp och bara chilla där och typ mäta grejer och kolla och ja, titta. Men jag antar att de har mycket att göra, så att det var verkligen bara in, ut, titta, tummen upp, hej då, typ. Men jag fattar dem, som sagt, de har mycket att göra. Men vi som, eller jag, du, vi som varit taggade på lägenheten, så hade jag velat att jag kunde vara lite längre och titta. Ja, men det löser sig. Ja, han har bilder, jag har filmat lite. Ja, det var bra i alla fall, det var fint, det var mycket ljusinsläpp, alltså i vad säger jag, mitt arbetsrum, alltså då var det verkligen typ hela väggen glas. Mm. Riktigt nice. Dock så kommer jag ju ha mitt skrivbord, alltså, vi får se hur jag gör skrivbordet alltså. Mm. Jag vet inte, vi får tänka ut, men det var väldigt fint, alltså kylen och frysen, gigantisk. Alltså vi har ju nu så här att det är en sån, vad säger man, skåp, och sen så är hälften kyl och hälften frys. Alltså här har vi ju en hel frys och en hel kyl. Wow. Ja, det är bra. Mycket mat. Ja, inte för att du inte har så mycket mat tror jag. Ja, nej. Det var väldigt bra. Ja. Och det kommer bli väldigt fint, för jag vill ha ett runt bord. Passar jättebra in där vid köksdelen. Balkongen var stor. Alltså så stor. Lyx, lyx, lyx. Ja. Ja, det var väldigt bra. Ja, bra då. Mm. Är du glad så är jag glad. Undrar om man kan... undrar om man kan byta ut handtagen. Alltså man får ju, det är ju bara att skruva av, sen får man ju när man flyttar ut så får man ju skruva dit dem igen liksom. Ja. Alltså ett handtag, det är ju ingen big deal att flytta liksom. Det är en sak för man ska måla om, det får man inte göra. Till våra sängbord så ska jag byta ut knoppen till en guldig. Alltså det kommer bli en sån stor skillnad. Alltså det är så roligt, för att det vad säger man, det sängbordet vi har, alltså det är ju jättebilligt från Ikea liksom såhär. Alltså Mio har ett exakt likadant fast med en guldknopp. Ett helt annat sängbord. Knoppen gör skillnad. Men i alla fall, på tal om Mio, vi är på väg dit nu. För att de har ju fått in en massa höstnyheter. Och bland annat så är det ett bord de har fått in. Som jag vill kolla på. För jag håller fortfarande på, jag håller på att bestämma om jag, vad för bord jag vill ha helt enkelt. Så kanske är det så att vi beställer det idag. Vi får se. Det står ju emellan, för att det de har fått in nu. Vart ska jag? Upp där. Vart ska jag? Jaha, vad är fel. Sorry guys. Jo, det bordet jag har tänkt, det är ju ett som är såhär guldigt i benet och sen så är det en beige, brun, vit marmor platta. Vad säger man? Ja, ni förstår vad jag menar. Men det de har fått in nu, det är ju ett som är ett guldigt ben, men att det är en guldig kant runt själva plattan. Förstår du? Men dock så finns bara den i vit. Så jag vet inte om den är snygg eller inte. Och jag vet inte om jag har vit då. Alltså jag vet inte. Just där får vi dit och kolla. Det är så jobbigt. Nu ska du höra det. Ja, ah, nej hörni. Det var en fail. Vi var här för typ 2 veckor sedan kanske. Var det så länge verkligen? Ja. Nej. Jo. Jag tror det. Det var innan jag jobbade och det var ju inte 2 veckor sedan. En och en halv. Ja, en och en halv kanske. Ja. Och då sa de att de skulle få in dem typ om en vecka eller någonting. Men de har inte fått in dem, de kommer om typ 2 veckor. Så hoppas att det blir, alltså att vi kan beställa det så att det kommer i god tid sen till flytt. Vi får se. Det är inte jättekul om man står där och väntar typ en månad på ett bord. Inte för att det kan vara en månad, men ja. Så det blir inget matbord, matgrupp denna dag. Men det kommer en ny dag. Det är en dag imorgon också. Nej, men däremot så såg jag en matta som jag vill ha under matbordet. Och den var intressant ska jag säga er. Det var en sån här, en viskos, jag tror det heter viskosmatta. Den är lite så glansig typ, men korthårig typ. Riktigt fin är den. Men jag tror att de måste vara nya för Mio. För jag har inte sett att de har det tidigare. Jag har letat överallt. Och speciellt att den ska vara rund då. Jag tror att de har haft rektanglär och så. Men inte rund tror jag. Det har inte jag sett i alla fall. Så då vet jag det, vart jag kan hitta den mattan.
Men nu ska vi helt enkelt ta och åka hem. Jag ska hämta ut ett paket på vägen. Så måste jag äta någonting när jag kommer hem här nu. Vi har nu suttit och pratat jättemycket om typ hur vi ska göra, om vi ska köpa en garderob, bla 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 och sådär. Och vi har suttit med det här verktyget på IKEA för garderoben. Och alltså jag blir tokig för att det laggar så mycket. Så att jag ger upp här. Så får vi helt enkelt ta och fixa det imorgon på IKEA helt enkelt. Eller är det imorgon? Ja, imorgon. Däremot, något som är väldigt roligt, så hittade jag att IKEA har fått in en ljusbeige dörr till garderoben. Innan har de haft vitt och svart typ. Och jag blir så glad. Så att den kommer det bli. Och då tänker vi att vi ska köpa en lång garderob och sätta i mitt future-kontor helt enkelt. Det kommer bli skitbra tror jag. Jag kan visa här. Den här, jag vet inte hur bra ni ser, men alltså den är verkligen alltså superfin. Och så har den, alltså den ser typ, jag tror, jag vet inte om det är exakt samma som vi har. Nej, det tror jag inte, men den är lite så snarlik att det är lite detaljer och så på. Skitsnygg ju. Men klockan tickar, den är 16:45. Jag måste till stallet och rida Meffe. Så att jag kommer behöva avrunda det här IKEA stunden helt enkelt. Jag ska ta och stänga av min dator. Men vad är det vi vet nu att vi ska ha? Jag ska köpa en stor helkroppsspegel. Vi ska köpa garderob, massa småplock. Det är väl ingen... Eller jo, byrån för 17 till tvn ska vi köpa. Ja. Ja, det är det vi ska ha som är stora grejer typ. Men vet du hur de ska se ut då? Ja. Så tv-bänk, garderob. Och en spegel, det är de stora grejerna. Det är stort. Men vi lär ju behöva släppa då. Ja, om vi nu ska, ja det måste vi, om vi ska ha en garderob så. Japp. Nu är klockan 17:00 och jag sitter i bilen på väg till stallet. Idag har verkligen varit så här en flyg och fläng dag skulle jag säga. Liksom upp tidigt till frisören, hem, äta, åka iväg och kolla på lägenheten, hem igen, nu iväg igen. Oj, nu ska vi inte se så att ni trillar. Så att jag förstår om ni inte har hängt med idag. Fast jag hoppas att ni har förstått och hängt med. Vad är klockan? Klockan är 8 och jag är nu klar här. Det börjar mörkna ute och vi ska be oss hemåt helt enkelt. Jättetrevligt var det idag i stallet. Alltså, men jag har varit rätt stressad på det senaste. Ja, idag gick det jättebra så det är skönt. Och jag hoppas att jag håller i sig nu. Jag är dock otroligt trött. Det har varit en väldigt... väldigt hektisk dag om man säger så. Och... jag har ju varit vaken från, ja vad är det, kvart i sju. Ingenting mot folk som går i skolan, men jag går inte i skolan längre och inte van att vakna så tidigt. Men det har varit en rolig dag och jag känner att jag har varit produktiv. Så det kommer jag skriva i min highlights of the day, i, eller vad heter det, gratitude. Vad har jag ändrat det till? Gratitude of någonting? Ja. I min bullet journal att jag har varit produktiv trots att jag blev alltså lite dåligt humör förut, men jag höll, vad heter det, huvudet högt ändå. Nej men ja, att det inte skulle stoppa min dag. Så det ska jag skriva idag. Vad är eran gratitude of the day eller highlight of the day? Det är verkligen alltså min favoritsida i min bullet journal för att det är så viktigt att
end the day on a good note. Alltså man ska verkligen försöka hitta något positivt ändå med ens dag. Så att man kan lägga sig med ändå ett glatt humör. Även fall det är att highlight of the day att man steg upp ur sängen. Highlight of the day att man gjort ett prov eller något sådär. Whatever, alltså det är så viktigt tycker jag. Men det är så kul nu med att flytten liksom börjar dra igång. För att som sagt imorgon så ska jag till IKEA med Carl. Och det kommer jag göra vlogg på också. Det kommer nog bli några vänder till IKEA tror jag. Under den här flyttperioden. Ja, planen är nu att jag ska gå hem. Carl ska kolla på en fotbollsmatch. Jag ska duscha. Och rengöra mitt ansikte. Eller jag kommer nog duscha imorgon kanske. Nej, jag måste duscha idag. Ah, skitsamma, det här behöver inte vi diskutera med varann. Fitness. Utan att jag måste träna för att typ sova bättre. Komma ur sängen. Och andra. Uh-huh. Men i alla fall. Tänkte jag har ju bytt ju sommardäck liksom nyligen. Jag har kört. Gör sin första start i svenskan. Så var det bara en. Ett snedsteg som jag vill ha. Klockan är nu 10:50. Vi ska ta och sätta på någon serie. Ett avsnitt. Och sen så ska vi helt enkelt ta och sova. Så jag tänkte helt enkelt ta och sluta den här videon. Hoppas att ni tyckte det varit kul att hänga med. Jag kommer även starta upp en vlogg imorgon. För vi ska ju till IKEA. Köpa möbler och sånt där. Så kul. Och den videon kommer ju upp en annan dag för er att kolla på. Men ge en tumme upp om ni tyckte om videon. Glöm inte att prenumerera. Very, very important. Om ni tycker om det jag gör. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång.